Hej, välkomna till min YouTube-kanal. Jag heter Melker och idag ska ni hänga med mig. Jag ska äta nu. Jag har en fin matta kanel. Till matta. Jag heter Melke idag och jag håller på att spela. Här har vi Super Mario 3D World. Kolla här. Här har vi banorna. Där är den. Jag ska gå och lägga mig. Glöm inte att gilla och prenumerera på min kanal. Puss och kram, hej då! Godnatt, telefons.